This is Earth Radio. And now here's human music. Okej, vad händer nu? Vi är på väg till något ställe, jag inte vet vad det är för någonting. Hoppas vi ska äta. Det är nice, allt är bra, det är kul. Det är bra, det är kul. Ja. Vi har längtat hem. Ja, jag med, faktiskt. Jag har varit upp hemma, lite träning, först träning själv. Okej, okay, Robin. Vad är det för någonting? Jag har byggt en elefant. För visa livet. Tack. Den är från Kolmården. Gjorde du den? Ja, det vet man inte. Jag vet inte det. Nej, jag spekulerar om i flera veckor. Okej. Okay. Men du ser här, har jag svetsat? Mm-hmm. Man ser sömmen här vid. Har du lärt dig det från Sorgs eller? Nej, det har jag lärt mig själv på Flashback. Jaha. Så här vill jag göra en liten svans. Okej. Okay. Ska jag lägga till sådana häftiga effekter när han bajsar och sånt sen. Så ska jag spruta vatten här vid. Okej. Hallå. Visar vi. Mm. En liten gubbe som jag ska ha mitt fast i. Robin! Okej. Cool. Okej. Vi hittat rallyspel. Då måste man pröva det. Det är vi måste så livet funkar. Det är så det funkar. Jag är på väg tillbaka. Vad händer, Fagge? Jag har ont för mina fötter. Ja. Jag är hungrig. Okej. Okay. Jag är trött. Ja. Jag tycker inte om att jag inte kan spanska. Jag fattar ingenting. Jag har mer ont för fötterna. Ja. Ja. Vad kan man inget mer klaga på? Inget mer du tänker klaga på, eller? Jag vill hem. Du vill hem? Nej, jag vet inte. Men vädret är fint i alla fall. Vädret är fint. Det är alldeles för varmt, det kan vi säga. Det är alldeles för varmt och jag vet inte om jag har jacka på mig. Jo, det är för jag visar svettlökarna. Oh, it's so beautiful. Ja, men det är nice. Nej. Nej. Så vi har träffat en massa spanjorer och skit. Alltså, spanjorer, de är trevliga. De är trevliga, är det? Men man fattar ju inte vad de säger. De pratar spanska. En kan engelska, eller typ en och en halv. Ja. En av typ, vad är det, tio? Ja, en av tio. En och en halv kan en spanska, så det är... Okej, okay. Ja. Kolla dem där framme där. Långt långt där framme. De är så söta, det är någonting som fungerar. Någonting fungerar. Jag aldrig vill någonting. Jag slår av dem, aldrig vill någonting. Ja, han är så stor. Helvete! Vad lämnar du då? Jag har inte svamballongen. Så det var med i vår video här, va? Ja, det är med i vår video. Ja.
crew. Stor. Helvete.